Här bor vi i Hoftrup. Det är jag, Kalle och lille Frans. Vi bor i ett modernt ladhus skulle man kunna säga. Det är mycket trä, stål och betong. Nej, men vi kände att vi ville ha ett gediget hus. Ett riktigt hus liksom. Så det var därför vi fastnade för bostadshus. Det bästa har varit flexibiliteten. För vi visste ungefär vad vi ville ha redan innan vi började bygga. Och det kunde bostadshus hjälpa oss med. Det är ju egentligen helt skräddarsytt. Och det gillar vi. Vardagsrummet gillar jag bäst. Det är min favoritplats. Jag gillar nog gångbron. Den är kul.